Hej på er och välkomna! Idag så ska vi prata stickning och 1700-tal. Och jag har fått besök av en celeber gäst, nämligen Ivar Asplund. Välkommen! Tack så mycket! Ivar är en av Sveriges vassaste stickare. Och förutom att han har deltagit i flera stickböcker så har han också gett ut en egen stickbok. Och han håller stickkurser i allt från 2N-stickat och mönsterstickning och ja, allt möjligt. Ivar, jättekul att du är här. Slå dig ner. Ja, tack. Ja. Jag tänkte vi kunde börja prata lite om när kommer stickningen? Det är lite svårt att säga, men det är en ganska ung teknik jämfört med till exempel vävning som är mycket äldre. Stickat dyker väl upp för ungefär 1000 år sedan i runda slängar. Och sen finns det en historia att det var en kvinna i Halland som införde stickningen till Sverige lite mer rejält som teknik. En holländska gift med en svensk ämbetsman. Magna Brita och Krakau. Mitten av 1600-talet. Om det är sant eller inte vet man inte. Kan det vara en anledning till att mycket av det 1700-talsmaterial som finns är just från Halland? Ja, men det tror jag faktiskt. För det är påfallande hur mycket av det som finns bevarat från 1700-talet som är stickat i Sverige som är från Halland just. Här har vi till exempel en tröja från 1700-talet. Stickad i bomull. Det ser man för att det är inte färgat. Den har säkert varit mycket vitare från början. Bomull är importvara, dyrare än ull. Så det är onödigt att färga den. Då syns det inte lika tydligt att man hade råd med bomull. Nej, precis. Stickar man i ett stycke eller stickar man i flera stycken? Ärmarna är stickade separat och sydda fast på. Det är inte några sömmar här i sidorna. Så antingen är den stickad runt och uppklippt eller fram och tillbaka från öppningen fram. Det är jag osäker på. Men det ska likna sytt. Så det är en stickad fusksöm, aviga maskor i sidan. Som gör att det ska likna vävt. För vävt är fortfarande finare. Här känner man igen stilen. Samma typ av tröja. Den här är färgad. Då är det ull alltså. Ja, just det. Den här är ganska lappad när man tittar närmare på den. Men den är otroligt välbevarad ändå. Och det här är jättespännande just med lappningar och lagningar. För när de här plaggen, precis som strumpor och sånt, när det går sönder så slänger man inte det som vi kanske gör. Utan man lappar och lagar på en strumpa till exempel. Så kan man ju repa upp och sticka en ny tå eller en ny häl. Men att man också tog tyg och sydd på för att förstärka och att man syr överallt uppe. Väldigt populär färg är rött. Ja, titta. Men man ser inga tecken på band och så. Det står ganska detaljerat om dem på Digitalt Museum. Det kan stå som märken efter hyskor och hakar. Har man stickat det öppet eller har man stickat det slutet och sen klippt upp? Flera av dem är uppklippta. Och det är ju säkrare med ull än med bomull. Ull kan man ju valka. De här är ofta valkade också för att få dem ännu tätare. Precis. Så, en sista tröja. Jag tänkte att jag skulle titta Spännande på. Med tröjor. Ja, samma form. Det här är tvåfärgstickning, så man stickar inte bara enfärgat med struktur, utan med två trådar också. Den här är översållad med nejlikor. Visst är det så att du håller på med en kopia på den där? Ja, det stämmer. Wow. Där har vi den. Och här ser man då mönstret i sidan. Ja. Alla små nejlikor och borden längs ner. Ja, jag tänkte jag ska klippa för ärmarna och sen ska jag klippa upp den fram. Så där har jag stickat smårutigt för att hålla lite koll på det. Så det blir inte en exakt kopia, men så likt som möjligt. Nej, men precis. Har jag tänkt. Om man blir sugen på att sticka en. Visserligen är inte beskrivning på hela tröjan, hur många maskor man ska lägga upp och så. Men här finns det diagram. Och här, det är den här typen av mönster som är på tröjorna jag har visat. Just det. Den här är från 1700-talet. Och det finns i Britt-Marie Kristofferssons bok, Svenska tröjor. Titta, spännande.